Okej, nu ska vi göra norra Europas snabbaste pizza. Nej, men Sollentuna snabbaste. Vi ska ha bacon, lök, tomat, mozzarella. Och det är väl det som är goda. Och givetvis har man varmt på ugnen innan. Skär vi baconet. Plattan har jag inte dragit på, men ugnen jobbar. Så. Skiva baconet. Så, där tar vi den här. Pang. Stekpanna. Här är det där. Så, lite lyse. Jag vill så här. En burk. Tomater med chili. Så. Sax. Kryddar vi på den. Peppar. Salt. En skvätt balsamico, det är alltid gott. Så. Sked. Blanda runt. Så. Här är pizzabottnarna. De finns på ICA. Lite sås, är det inte så? Så, här är löken. Delar vi den bara på mitten. Skalar. Så. Ta bort roten, så sen är det bara så, där var skräp, då lägger vi ner i hon, smussla ut. Så, har vi lök på, jättegott, perfekt. Skinka är gott, så det tar vi också. Hade vi lite. Så, mozzarella. Så. Thank you.
skulle jag dragit på den till max egentligen. Ja. Vi kör lite mer lök så ser vi igen. Bort med roten, bort med fram. Kan man bara skala av det här första lagret. Superenkelt. Så nu hör vi hur fräser där borta. Skal är inte så gott. Lägger vi som sagt där så städar vi sen. Ja, det blev lite tjock. Lägger vi den så. Som sagt, ut med det. Så kollar vi baconet. Vi gör fräser här. Perfekt.